staden Roses ligger bara 40 km söder om den franska gränsen. Dess närmaste flygplatser är Girona flygplats 70 km bort och Barcelonas flygplats 170 km bort. Roses har en befolkning på 15 000 invånare, men siffran stiger till 90 000 personer under högsäsongen. Staden har ett behagligt medelhavsklimat med en medeltemperatur på 30 grader under sommarmånaderna. Stranden i stadens centrum är mycket populär. Det är en stor, lugn, gyllene sandstrand med grunt vatten. Perfekt för familjer och för att utöva olika vattensporter. På strandens östra del ligger Roses hamn. Idag är hamnen en av de mest betydelsefulla fiskehamnar i regionen när det gäller antal båtar och storlek av fångst. Endast 3 kilometer från stadens centrum ligger den blåflaggbelönade stranden Canyelles Petites som med sitt perfekta läge skyddar mot vindarna. Ytterligare några kilometer österut ligger stranden La Almadraba, en 300 meter lång sträcka av fin gyllene sand och djupblå vatten. Ett besök till den arkeologiska platsen Ciutadella är ett måste. Här finner man ett antal ruiner, bland annat från den grekiska staden Rhodos. Alla naturälskare kommer att glatt överraskas av nationalparken Dels Aiguamolls del Empordà med dess enorma våtmarker och laguner. Här kan fågelskådare iaktta en mängd olika flyttfåglar som passerar området varje år. Under ett besök till Roses är det rekommenderat att ta en båttur till den närliggande byn Cadaqués. Denna pittoreska fiskeby var hem till konstnären Salvador Dalí och har inspirerat många andra berömda konstnärer.